Klimatmålen har blivit ett slagträ i den politiska debatten. Samtidigt går åsikterna om vad som faktiskt är effektiv klimatpolitik isär. Går klimatmålen att genomföra i sin nuvarande form? Vad kommer de ekonomiska, sociala och politiska konsekvenserna i så fall att bli? Och vad händer med ett land som sätter utopistiska ideal före verklighetens förutsättningar? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Klimatmålen är omöjliga. Jönssonmålen är dock fullt möjliga, och så länge du där hemma fortsätter att frivilligt stötta min videoproduktion via något av betalningsalternativen här nedanför, så fortsätter vi även tillsammans att påverka den svenska samhällsdebatten. Jag vill därför passa på att rikta ett jättestort tack till alla de av er som bidrar, för utan er kanske vi missar den frihetliga omställningen och riskerar att drabbas av flera grader mer socialism. För idag talar jag om kommunikation, kris och klimatmål. Häng med! Boken Moskitkusten från 1981 skildrar hur idealistisk övertygelse driver familjefadern Ali Fox att förkasta civilisationen för att istället upprätta ett utopiskt samhälle i balans med naturen. We eat when we're not hungry, drink when we're not thirsty, we buy what we don't need and throw away everything that's useful. It's wrong, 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 wrong. När utopin fallerar och Fox familj visar sig vilja återvända till civilisationen kräver familjefadern dock fortsatt lojalitet till sina omöjliga ideal, och ytterst med hänvisning till världens undergång. No! We cannot go back. Because it's not there anymore. America's not there anymore. Why are you doing this to us? I'm not doing anything. I'm our salvation. I rescued us. Utopism är ett psykologiskt begrepp som beskriver en sjuklig eller överdriven form av idealism som innebär besatthet av att förverkliga perfektionistiska ideal, även om de är omöjliga. Denna utopistiska diagnos präglar även den svenska samhällsdebatten, där högtflygande ideal återkommande kolliderar med verklighetens förutsättningar, eftersom varken politiker eller medier vill kännas vid uppenbara problem förrän de tvingas gråta ut och säga att ingen såg det komma. Vi inte riktigt såg det komma. Jag tror ingen såg det komma. Jag tror inte att någon kunde förutse. Återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. Ett historiskt exempel på detta är Sveriges hantering av migrationsfrågan, som för 10 år sedan torgfördes som en moralisk och ekonomisk vinst för den humanitära stormakten Sverige. Vi tar emot dem, är välkomna till en humanitär stormakt. Kolla in oss i all vår moralprakt. Samtidigt som Sverige beskrevs ha obegränsad mottagningskapacitet så angreps även alla försök att göra konsekvensanalyser som omoral, rasism eller girighet. Nej, vi ska inte räkna ett enda öre vad människor kostar. Att vi står här och räknar vad små barn kostar som annars skulle dö om de inte tar sig till Sverige. Jag tycker ni ska skämmas som lägger en sån här motion och sluta att räkna på vad människor kostar. Detta ledde slutligen till en dyrköpt panikomläggning av migrationspolitiken, vilken ägde rum först efter att Sveriges utanförskapsproblem hade vuxit sig så stora att de blivit direkt systemhotande. Mitt Europa bygger inte murar! Förlåt, jag tror inte att någon kunde förutse eller ens ha i sin begreppsvärld att det antalet människor skulle söka sitt skydd och söka asyl i Sverige. Efter migrationsfrågans haveri överfördes svenskarnas utopistiska behov
till klimatfrågan. Och precis som i migrationsfrågan betraktas nu all problematisering av klimatfrågan som ett utslag av både omoral och klimatförnekelse, med konsekvensen att dålig och orealistisk klimatpolitik inte kan ifrågasättas. Denna video riktar ingen kritik mot engagemanget för vare sig migrations- eller klimatfrågan i sig, utan fokuserar helt på hur utopistiska ideal fördummar samhällsdebatten och förhindrar formuleringen av verklighetsanknuten politik. Denna video kommer därför att av omsorg om klimatet visa varför klimatmålen är en teknisk, ekonomisk och politisk fantasi som är omöjlig att uppnå i sin nuvarande form. De globala klimatmålen beslutades vid FNs klimatkonferens COP21 som hölls i Paris år 2015 och syftar till att begränsa klimatförändringar genom att minska utsläpp av växthusgaser. Till följd av detta beslut lanserade EU år 2021 klimatpaketet Fit for 55, vilket kräver att Europas länder till år 2030 ska minska sina utsläpp av växthusgaser med 55% jämfört med 1990 års nivåer. Ett av de viktigaste verktygen för att genomdriva denna politik är det europeiska utsläppshandelssystemet ETS, vilket förenklat innebär att EU tvingar företag att betala för rätten att släppa ut koldioxid. För att nå de ambitiösa målen i Fit for 55 minskar EU nu varje år mängden koldioxid som får släppas ut inom ETS. Detta höjer priset på utsläppsrättigheterna så att det på ungefär 10 års sikt i praktiken kommer att vara omöjligt för europeiska företag att släppa ut koldioxid alls, vilket i sin tur förväntas driva fram en elektrifiering av industrin. Utöver detta gör EU även nytillverkning av fossildrivna motorer olaglig från 2035, samtidigt som energibesparande renoverings- och konstruktionskrav ställs på i stort sett alla europeiska byggnader för att de på sikt ska kunna värmas upp med elektricitet. Parallellt med dessa elektrifieringsambitioner har Tyskland lagt ner all sin kärnkraft, Frankrike har tagit en stor del av sina åldrande kärnkraftverk ur drift och i Sverige tvingade den rödgröna regeringen fram nedläggningen av 4 fullt fungerande reaktorer. Tycker du att det var Vattenfall eller politikerna som stängde Ringhals? Ja, beslutet var Vattenfalls, men jag kan också konstatera att hade vi inte haft effektskatten som vi hade 2015 så hade vi inte tagit det beslutet. Att kräva att hela Europas industri, fordonsflotta och byggnadsbestånd ska elektrifieras samtidigt som man avvecklar Europas baskraft är dock en helt omöjlig ekvation. Detta visar att klimatmålen är en teknisk, ekonomisk och politisk fantasi som är omöjlig att uppnå i sin nuvarande form. Som ett resultat av EUs allt strängare klimatkrav varnade nyligen biltillverkaren Volkswagen för första gången i sin 87-åriga historia för att man kan komma att behöva lägga ner fabriker. Bolagets VD Oliver Blume beskrev situationen som en konsekvens av ökad internationell konkurrens och av att Tyskland har en allt sämre position som tillverkningsland. Liknande förfall rapporteras även av flera andra stora europeiska företag och så sent som i september slog Europakommissionens egen rapport om europeisk konkurrenskraft larm om att den europeiska tillväxten saktar ner, pådriven av försvagad produktivitet, vilket reser frågetecken rörande Europas förmåga att nå sina mål. Allt tyder nu på att denna framreglerade brist på konkurrenskraft inom kort
hotar att lamslå europeisk industri med enorma prisökningar och massuppsägningar som konsekvens. Detta är ett direkt resultat av att Europas industri har gjorts beroende av planerbar el, som alltså inte existerar. På liknande sätt riskerar Europas utfasning av traditionella motorer på drygt 10 år att lamslå både transportsektorn och jordbruket, eftersom eldrivna traktorer och lastbilar både är extremt dyra att köpa och kräver enormt stor tillgång på planerbar el, som alltså inte existerar. Detta riskerar att tvinga fram inflation i hela den europeiska produktionsekonomin, med konsekvensen att matpriserna skjuter i höjden samtidigt som hushållen drabbas av extremt dyra hållbarhetsrenoveringar eftersom deras uppvärmning har gjorts beroende av planerbar el, som alltså inte existerar. Klimatmålens anhängare föreställer sig nu att all denna avvecklade energi ska kunna ersättas med ny vind- och solkraft vars oregelbundna leveransförmåga ska kompenseras genom batteri- och vätgasteknologier, som alltså inte heller existerar. När Europas breda medelklass drabbas av dessa konsekvenser i form av massuppsägningar, skenande matpriser och orimliga boendekostnader, så kommer de att rösta bort de politiker som drivit på denna utveckling. Detta vet alla politiker, och de har därför allt att vinna på att dölja det faktum att klimatmålen är en teknisk, ekonomisk och politisk fantasi som är omöjlig att uppnå i sin nuvarande form. Sverige har naturligtvis på karaktäristiskt utopistiskt sätt ställt upp än mer ambitiösa klimatmål än vad EU-regelverket kräver och ska därmed vara helt utsläppsneutralt redan år 2045. För att säkerställa att detta mål uppnås utan att väljarna kan påverka det stiftade man även en klimatlag som trädde i kraft år 2018. Denna lag ålägger den nuvarande och alla framtida regeringar att föra en politik som utgår från klimatmålen. På grund av detta blev det stort medialt rabalder när högerregeringens klimatpolitik för 2024 uppvisade något högre drivmedelsutsläpp. Utsläppen i Sverige ökar i år, där visar färska siffror från Statistiska centralbyrån. Under kvartal 1 och 2 så låg utsläppen av växthusgaser på motsvarande 12,1 miljoner och 11,8 miljoner ton fossil koldioxid. 2024 så har utsläppen ökat med 6,7% respektive 5,6%. Det används mer fossil diesel och ökningen är störst bland hushållen och inom transport- och byggbranschen. Dessa ökade utsläpp beror på att regeringen sänkt kraven på att spä ut bensin och diesel med så kallade biodrivmedel efter att drivmedelskostnaderna börjat skena. Här uppe så kör man ju bil, man har ju inte så mycket att välja på. Om man inte bara ska vara inne i Umeå så behöver man bilen. Oj, ja, det var ju roligt att det sänkt pris eftersom jag bor på landet, jag kör mycket. Denna så kallade reduktionsplikt är ett skolboksexempel på den symbolpolitik som klimatmålen tvingar fram, där man prioriterar beslut som får Sveriges siffror att se bra ut på pappret, samtidigt som man tvingas dammsuga hela världsmarknaden på biodrivmedel för att upprätthålla illusionen. Ja, men reduktionsplikten måste sänkas. Det finns inte så mycket hållbara biodrivmedel på världsmarknaden. Sverige har ju pressat upp priserna. Faktum är att Sveriges reduktionsplikt enligt statens offentliga utredning SOU 2315 ensam slukar mer än hälften av hela Europas HVO-drivmedel.
Sverige har de senaste åren tagit en stor andel av den globala HVO-produktionen i anspråk, och Drivkraft Sverige uppskattade att Sverige 2018 använde cirka 30% av den globala produktionen av HVO, eller 55% av produktionen inom EU. Konsekvensen av att Sverige dammsuger världsmarknaden på biodrivmedel är inte bara prisökningar, utan även att en allt större del av Sveriges biodrivmedel kommer från slakterirester. Enligt Riksrevisionen bestod år 2021 hela 63% av Sveriges HVO av slakteriavfall som med koldioxidavtryck fraktas hit från bland annat Argentina, Australien, Indien, Sydkorea och Vietnam. Även Riksrevisionen dömde redan år 2023 ut reduktionsplikten som både riskabel, ineffektiv och praktiskt ogenomförbar. Granskningen visar dock att reduktionspliktens nuvarande utformning inte är genomförbar, och att det därutöver finns flera risker som påverkar reduktionspliktens genomförbarhet och effektivitet. Prisökningen på biodrivmedel har minskat reduktionspliktens kostnadsfördel gentemot andra sätt att nå klimatmålen, och har även medfört större fördelningseffekter än regeringen förutsåg. För att nå långsiktiga klimatmål kan det också finnas åtgärder utanför transportsektorn som är mer kostnadseffektiva. Trots detta fortsätter Sveriges medier och politiker charaden, där man låtsas att Sverige visar ledarskap i klimatfrågan genom att sluka mer än hälften av EUs biodrivmedel. Och att en nedåtgående trend som sätts över tid, med undantag för svängningarna under pandemin, har brutits. Att utsläppen chockökar på det här sättet när Sverige behöver visa ledarskap, visa världen inför kommande FN-toppmöte att vi som välfärdsland klarar av att minska våra utsläpp. På samma sätt är det en charad när Sveriges politiker och medier utopistiskt lovprisar miljardsatsningar på förment gröna högriskprojekt i Norrland. Vi är på en biograf i Stockholm och vi har precis sett premiären av den gröna kapplöpningen som man kan se på SVT Play. Ni har ju inte sett den här filmen färdigklippt. Vad tyckte ni? Nej, men jag tyckte det var en väldigt bra film. Jag gillade också filmen. Jag tycker den sätter fingret på de stora möjligheterna som finns. Alltså det är ju fantastiska ledare ni är, tänker jag. Du också. Ja, vilket driv det är. Det tycker jag är det mest imponerande. Och se vilka hjärtan som bultar. Om vi ser på den våg av investeringar som sköljer över Sverige nu med batterifabriker, fossilfri stålproduktion. Det hade inte sett ut så här om inte Miljöpartiet hade funnits i Sveriges riksdag och i Sveriges regering och drivit på. För det får Miljöpartiet inte det välförtjänta tack som de är värda. Samtidigt hånades alla som påtalade det besvärande faktum att satsningarna saknade i stort sett samtliga fysiska förutsättningar för att vara genomförbara. Det har börjat ställas lite frågetecken kring den här satsningen också. Det är ju forskare och det är debattörer och Sverigedemokraterna. Det är väldigt många som lutar sig tillbaka på läktaren och tycker väldigt mycket. Och är det så att kunskapsnivån inte är så hög så kanske man tycker ännu mer. Men problemet är ju, vad är alternativet? Samtidigt som de gröna projektens företrädare alltså hånar sina kritiker, så präglas även dessa gröna miljardprojekt av just utopistiska ideal, där verklighetens förutsättningar helt enkelt ignoreras. Sverige behöver ju gå från ungefär 150 terawattimmar per år till 300. Där vi står för ungefär hälften av den ökningen. Den stora utmaningen är att vi har ju ingen strategi. Hur ska detta gå till? Där kommer vi hitta en lösning och det är den lösningen vi vill hitta. Om vi återgår till det här med den mängd el, den nästan obegripligt stora mängd el som behövs för att den här fossilfria stålet ska kunna bli verklighet. Är det ens möjligt att få fram den el som behövs? Jag kanske ska svara så. Det måste vara möjligt. Men inte ens det mest utopistiska av ideal måste vara möjligt.
För nyligen så meddelade nämligen LKAB lågmält att man nu pausar satsningen på Hybrit. Nyligen fick vi höra om LKAB som pausar en del av omställningen för stålet. Det är ju för att de behöver 70 terawattimmar el. Det är alltså mer än all vindkraft vi har i Sverige. Vi kan dubbla all vindkraft vi har i Sverige och det är fortfarande inte tillräckligt för bara LKABs omställning. Parallellt med detta så varslar den skattedopade batteriet Northvolt plötsligt tusentals av sina svenska anställda. Jag tycker det känns jättejobbigt att idag behöva annonsera att vi reducerar med 20% av vår arbetskraft. Om 10-15 år så kommer den här industrin 10-dubblas i det här. Men det är en längre process. De har också velat se att vi tar ner våra kostnader, att vi jobbar hårt med att komma till lönsamhet. Jag är ingen motståndare till hållbarhetssatsningar. Men utopistiska, skattefinansierade gröna jätteprojekt har faktiskt obefintlig chans att lyckas. Eftersom klimatmålen som de vilar på är en teknisk, ekonomisk och politisk fantasi som är omöjlig att uppnå i sin nuvarande form. Kritiken som framförts i denna video bemöts ofta med indignerade hänvisningar till olika typer av klimatförändringar, som om påpekandet att klimatmålen i sin nuvarande form är omöjliga att uppnå skulle vara ett uttryck för ovilja att lösa problem. Det är det inte. Tvärtom är det bättre ju förr politiker och medier öppet erkänner att det inte går att elektrifiera hela Europa på 10 år med hjälp av propellrar, batterier och gas. Eftersom de socioekonomiska konsekvenserna snabbt kommer att bli så brutala att folk helt enkelt röstar bort denna politik. I ett försök till konstruktivitet tänker jag därför nu helt ödmjukt försöka framlägga några spaningar om vad som sannolikt kommer att behöva göras när klimatmålen väl revideras på EU-nivå. Eftersom den överordnade klimatprioriteringen är att minimera utsläpp av växthusgaser så snabbt som möjligt bör resurser allokeras till projekt i de områden som ger störst utsläppsminskning per investerad krona. Denna karta från tidningen The Guardian visar Europas utsläpp, där de mörka regionerna släpper ut mest och de ljusa regionerna släpper ut minst. Givet att hela Sverige redan är föredömligt ljust är det sannolikt att investeringar i reningsteknologi för kolkraftverk i de forna öststaterna skulle ge en både snabbare och större nettominskning av koldioxid än högrisksatsningar i Sverige. Ett konkret exempel på detta är att nationalekonomen John Hassler år 2018 räknade fram att bara den subvention som Miljöpartiet satsade på elcyklar hade kunnat reducera Polens koldioxidavtryck motsvarande 600 000 fossilbilar som kör 1500 mil varje år. Detta är ett exempel på verklighetsförankrad klimatpolitik. Den storskaliga elektrifiering som de nuvarande omöjliga klimatmålen efterfrågar kräver god tillgång på billig, planerbar energi. Ju förr mängden energi i det europeiska kraftnätet ökar, desto snabbare kan elektrifieringen faktiskt genomföras på riktigt. För att kunna öka den planerbara energin snabbt kommer Sverige att behöva bygga LNG-hamnar och naturgaskraftverk som får drivas fram tills storskalig ny kärnkraft är på plats. För att undvika fler huvudlösa klimatsatsningar och skrupellösa bidragsentreprenörer
bör EU upphöra med sina subventioner av gröna projekt. Genom att istället skattebefria gröna innovations- och produktionsbolag kan man attrahera stora mängder privat kapital för högrisksatsningar helt utan statlig kapitalförstöring. Även om det är attraktivt för politiker att visa handlingskraft genom utopistiska löften så är det sällan klokt att försöka tvinga fram förändringar innan de är fysiskt möjliga. Elektrifieringen kräver planerbar energi som inte finns, och det kommer att ta tid att bygga upp kärnkraften igen. Istället för att låtsas att klimatmålen kan uppnås på 10 år utan att Europas ekonomi slås ut samtidigt som utsläppsdiktaturen Kina stärker sitt grepp om världsekonomin, så vore det önskvärt att diskutera verklighetsanpassade tidsramar och vad dessa får för geopolitiska konsekvenser. Och här finns möjligen en liten ljusning. För Sveriges klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari efterfrågade så sent som i förra veckan ett mer sansat tonläge i en komplex fråga. Och jag tror att vi kommer behöva se lite lägre tonläge och mer diskussion om själva sakpolitiken, den stora symbolpolitiken och det höga tonläget, inte minst från Miljöpartiet, som har orsakat att Sverige är i det läge vi är i idag. För som den utopistiske idealisten Ali Fox i Moskitkusten tydligt visar oss, tenderar nämligen omöjliga övertygelser ytterst att leda till katastrof för alla som tror på dem. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att det bästa för klimatet vore att politiker erkände att klimatmålen är en teknisk, ekonomisk och politisk fantasi som är omöjlig att uppnå i sin nuvarande form. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.